Under Sweden Horse Show tävlar Alex och Sigge mot varandra i hästhoppning. Ingen av dem har någon relation till hästar eller ridsport sedan tidigare, så de får varsin tävlingspartner som är expert. Sigge paras ihop med Malin Barjard och Alex med Peder Fredriksson. Den 29 november går tävlingen av stapeln i Nordens största arena, Friends Arena. Jaha då. Det är en otrolig dag. Alltså det är så fint. Det är liksom 12-13 grader. Solen skiner. Det doftar blöt jord ända in i kupén här. Jag åker över de här landskapen som är helt magiska. Tyvärr då så står jag inför en rätt äcklig sak då. Jag ska bekänna färg inför Peder. Han kommer nu att få se vidden av patetiken i min ridning. Han kommer då att upptäcka att jag inte kan galoppera. Det hade han nog väntat sig att jag kunde. Så att jag funderar på om jag ska kanske bara berätta det här på en gång. Hej Peder, jag kan inte galoppera. Det är lika bra kanske att dra av det plåstret på en gång. Fan, man blir nervös nu alltså. Det är som att leken blir allvar lite grann. Alltså det känns lite som en förolämpning mot Malin Bajard att visa upp. Titta, jag kan sitta på en häst och rida 20 meter. Som att ringa Zlatan och säga, kolla jag kan tåfjuta bollen in från 3 meters håll i mål. Hej, hej. Sigge. Hej. Välkommen. Gud vad kul, tack för att du tar dig an mig. Bästa teammate. Jag hoppas inte att jag ska göra dig för besviken. Det tror jag inte. Jag ska göra dig stolt. Eller hur, eller hur. Kom, dricker vi kaffe. Ja, trevligt. Men du, hur känns det nu? Hur känns det? Nej, men det känns som att det är väldigt lite tid. Mm. Och att Jag är på ett sätt jag är stolt över att man överhuvudtaget kan rida lite grann. Mm. Samtidigt som jag inser att det inte är många dagar kvar tills jag ska galoppera och hoppa. Så att jag är otroligt glad att jag är här. För det är du som ska lösa allt det här nu för mig. Jag ska lösa det. Du ska föra mig i mål. Vad härligt. Är du en tävlingsmänniska? För nu är det ju ändå, visst du ska lära rida, det är viktigt. Men sen har vi också en tävling. Men det är någonting med Alex Schulman som gör att jag vill krossa honom. Ja, men det är bra. Just i det här sammanhanget så vill jag verkligen vinna. Mm, bra, det räcker för mig. Bra. Då krossar vi Alex. Jag vill se hans ansikte förvridet i ångest när jag tar guld på pokalen. Ja. Ja, men det känns bra. Och kommer jag kunna ringa dig nu från och med nu på nätter och sånt? Om jag får några idéer? Nej, ja. Om vi krossar Alex. Vi är ett team nu. Nu är vi team. Nu är bra. Du och jag. Tjena! Tjena! Hej! Alex! Välkommen, Peder! Kul att vara här! Det var fint var det. Tack! Mysigt! Är du redo för lite hästtricks? Ja, nu kör vi, herregud! Ska vi ta en kaffe först? Ja, det blir jättebra start. Vi kan gå här. Tack! Peder, jag tänkte bara innan vi börjar, för du kommer ju se det här ändå, där nere, när vi rider. Jag kan lika gärna berätta det nu, att jag har svårt, det är ett bekymmer jag har med ridningen och det är skräck. Att jag är rädd för hästarna. En ren dödsskräck alltså, som infinner sig när, framförallt när den går från trav, när den ska gå till galopp. Ja. Vad skrattar du? Det är inte ett dugg kul. Nej, men jag förstår. Hur många gånger har du ridit? 6 kanske. Ja, det är väldigt lite liksom. Jag skulle tänka mig att de flesta försöker kanske inte galoppera så fort som du har gjort. Och det finns ju fog för skräcken. Jag menar, det är ju levande varelser och man kan inte riktigt veta vad de ska hitta på. Va? Och det är klart att den här hästen du rider nu, den är ju rätt hög. Den är ju 1,75 så att om du ramlar av så du kommer ju slå dig. Så att, har du fallit av den här? Ja. Jag har fallit av. Jag har gjort. Jag har klarat mig ganska bra. Jag har inte slagit mig så farligt mycket. Men... Ja, och sen så hörde jag också att du... För jag är ju inne på kläder mycket. Jag är nästan mer inne på kläder än på det andra. Man vill ju se otroligt snygg ut när man tävlar. Mm. Och då så... Alltså jag vill inte tigga här nu, men jag tänker mig att du har massor med gamla tävlingskläder. Får man låna någon sån här någon outfit? Det vore kul. Också som en hommage till dig ju. Här kan du välja lite. Här har du... Är det här dina som du har använt? Den här har jag redan hoppat. Det var ju Globen förut va?
Nu är det främst, men den har gått till Stockholm. Nej, men jag har redan valt. Det här, är ju helt otrolig. Va? Hur ser det? Klippt och skuren. Den passar bra ju. Skitbra. Alltså jag känner mig som att jag är Peder. Det är hela kittet. Vadå, här är byxorna. Det är brallorna, skjortan, slipsen. Så att den var så snygg på mig. Hittills har jag haft lite cowboyaktig stil. Mm. Men nu ser jag fram emot tävlingskläderna. Mm. Alltså det ska bli spännande nu. Jag tänker att du kanske har förberett... Nej, det har jag ju inte nu. Nej. Det kommer sen, när det är dags för tävling. Vi har en bit kvar. Jag tänkte att man skulle vänja sig mentalt vid tävlingen. Nej, när man men du ska vänja dig mentalt vid att vara en tävlingsryttare. Mm. Inte att vara klädd som en. Utan att rida som en tennisryttare. Jag fattar att det kan bli lite stelt att ta på sig tävlingskläderna nu medan vi tränar. Ja, lite fånigt framförallt. Ja, men det är nog bra. Mm. Vi kör. Då ska vi träffa din fina häst. Nej, Ruffy. Oj. Alltså... Fram och bonda nu. Alltså, den är så hon är det en hon eller han? Det är en hon. Hon är väldigt ståtlig. Hej! Nu måste ni bli polare. Hej, vad ståtlig du var. Hej. Gud, nu känner jag mig otrogen mot min fina Tolina, den andra hästen. Så bör man inte känna, absolut. Jag tänkte säga så här, din päls är mycket lenare och finare än Tolinas, men det känns ju hemskt mot Tolina. Fast det hör ju inte Tolina nu. Nej, det är tur det. Din päls är mycket finare och lenare än Tolinas. Otroligt. Nu sadlar vi. Ja. Ska vi inte ha ett schabrak också? Bra! Nu kom schabrak fram igen. Man har ju varit med ens. Det här är muter, det får man aldrig glömma om man håller på med hästar. Är det så? Och när ska man ge äpplet? När den var duktig eller före? Ja, lite innan tror jag. Så att nu ska du vara duktig? Då, ja. Som ett förskott? Exakt. Ja. Vilken box står han i? Sjua. Malin? Yes. Kan jag låna den här västen? Det blir jättebra. För jag kände att jag vill liksom uppgradera mig själv lite nu för att liksom understryka till ett nytt kapitel. Eller hur? Och sen matcha lite också. Men då känner jag kanske att vi börjar ett nytt kapitel ner till. Ja. Du måste ha riktiga ribbyxor. Hur man än gör misslyckas man, tydligen.